Den här genomgången handlar om hur man löser ekvationer med kvadrater. Exempelvis så kan vi tänka oss en ekvation som ser ut så här. X upphöjt till 2 ska vara lika med 9. En ekvation som innehåller en variabel, i det här fallet x, som är upphöjt till 2. Det här kallas för en andra grads ekvation. Hade den varit upphöjt till 3 så hade den kallats en tredje grads ekvation. Men en ekvation som då har en variabel som är upphöjt till 2, det kallas för en andra grads ekvation. Och hur löser man då denna? Jo, här tänker vi oss vilket tal, här kallat x, gånger sig själv blir lika med 9. Och det är ju självklart att det är talet plus eller minus 3. Därför att 3 gånger 3 är 9 och minus 3 gånger minus 3 är också 9. Så det vi gjorde, det var att vi tog kvadratroten ur både det som fanns på vänsterled och högerled. Och genom att ta kvadratroten ur någonting upphöjt till 2 så får vi då den här variabeln ensam. Och det är det man vill när man löser en ekvation. Ett annat exempel, även den en andra grads ekvation. Lös ekvationen 5x upphöjt till 2 lika med 245. Här måste vi börja, innan vi försöker få bort den där upphöjt till 2 så ska vi försöka få bort 5 ur x upphöjt till 2. Och genom att dividera med 5 i båda leden, i både vänsterled och högerled, så kan vi då få 5 delat på 5 är lika med 1 x upphöjt till 2. Och 245 delat på 5, ja det är lika med 49. Vilket tal gånger sig själv blir 49? Ja, det får vi lätt ut genom att ta kvadratroten ur x upphöjt till 2. Och det är lika med x. Och kvadratroten ur 49, det är ju antingen plus eller minus 7. Så det här är då svaren på de båda ekvationerna. Ett tredje exempel kan vara, och då kan vi ta en liten problemlösning. Hur lång är sidan i en kvadrat med arean 10 kvadratcentimeter? Ja, om vi då skissar upp en liten kvadrat. Vad vet vi om den? Jo, vi visste att arean är 10 kvadratcentimeter. Och vi ska ta reda på hur lång sidan är. Om vi då kallar sidan för x, variabeln i det här fallet. I en kvadrat så är sidorna lika långa, så därför kan vi kalla båda sidorna för x. Arean i en kvadrat är ju sidan gånger sidan, i det här fallet x gånger x, som vi kan skriva som x i kvadrat, eller x upphöjt till 2. Och då kan vi med hjälp av de här två sambanden enkelt ställa upp en ekvation, nämligen att x i kvadrat är lika med 10. Vilket tal gånger sig själv blir 10? Det får vi reda på genom att ta kvadratroten ur båda leden. Och nu är det så här att kvadratroten ur 10, det finns inget heltal som blir det, så då får vi använda miniräknaren. Kvadratroten ur 10 är ungefär lika med 3,2 om vi nu avrundar detta till en decimal. X är alltså ungefär lika med plus eller minus 3,2. Är då båda de här svaren rimliga i just det här fallet? Nej, det är de ju inte, därför att en sida på en kvadrat, den kan ju inte vara mindre än 0 centimeter. Alltså när vi sen svarar så får vi ta bort alternativet minus 3,2. Så svaret på den här uppgiften är att sidan är 3,2 centimeter. Ett annat exempel, om vi nu gör en lite mer avancerad andragradsekvation. Vi tänker oss
2 parentes x upphöjt till 2 plus 4 ska vara lika med 2 parentes 2 minus x upphöjt till 2 plus 5 gånger 4. Ja, det första man gör i en sån här ekvation det är att man ser, kan man förenkla vänsterledet och högerledet? Om vi börjar med vänsterledet. Jag kan ju inte lägga ihop x upphöjt till 2 plus 4. Så därför får jag multiplicera in 2:an. 2 gånger x upphöjt till 2 är 2x upphöjt till 2 plus 2 gånger 4 som då är 8. I högerledet 2 minus x upphöjt till 2 kan jag inte göra någonting åt, så då multiplicerar vi in 2:an även här. 2 gånger 2 är 4 och 2 gånger minus x upphöjt till kvadrat. Det är 2 minus 2x upphöjt till 2. Plus 5 gånger 4, ja här går i multiplikation för addition, så då räknar vi ut 5 gånger 4 till 20. Kan vi förenkla ytterligare? Inte i vänsterledet, där står det kvar, men däremot i högerledet så kan jag lägga ihop 4 och 20 och får då 24 minus 2x upphöjt till 2. Nästa steg blir nu att försöka få termen med x ensamt i ena ledet. Och då är det ju minus 2x upphöjt till 2 där i högerledet och plus 2x upphöjt till 2 i vänsterledet. Så då försöker vi att göra om det här till 0. Och då får vi addera 2x upphöjt till 2. Och gör vi det i högerled så får vi självklart göra det i vänsterledet också. 2x upphöjt till 2 plus 2x upphöjt till 2, det är 4x upphöjt till 2 plus 8. Och i högerled så har vi då minus 2x upphöjt till 2 plus 2x upphöjt till 2. Det här blir 0. Kvar har vi 24. Nästa steg. Försöka få bort plus 8, alltså göra om plus 8 till 0. Och det gör vi enkelt genom att subtrahera med 8 i båda led. Kvar får vi vänsterled då 4x upphöjt till 2 och i högerled får vi 16. Nästa steg. 4x upphöjt till 2. Vi ska försöka få x ensamt. Då försöker vi få bort 4. Det gör vi genom att dividera med 4 i båda led. 4 dividerat på 4 är 1. Kvar har vi alltså en x upphöjt till 2. Och i högerled 16 delat på 4 är 4. Så nu ska vi bara komma på att ta reda på vilket tal gånger sig själv blir 4. Och det gör vi enkelt genom att ta kvadratroten ur de här båda talen. Kvar får vi x och kvadratroten ur 4 är ju plus eller minus 2.